Ni vet hur Minecraft trailers har en viss stil på sig. Och ni också önskar att ni kan spela med det, visst? Bara jag? Ja, i alla fall. Jag har pangat upp lite teknik för att faktiskt göra det. Och här är vi! Det här spelet, alltså det är ett helt annat spel, det är så coolt. Oh my god, det här är fint. Okej, okay. Så med lite texture pack, shaders och mods och bla bla bla, så ser det faktiskt ut som trailers. Jag lever i en Minecraft trailer just nu, den här trailern för Olof. Inte bara det här underbart, trä och sånt, just det, Minecraft. Och tänk att klara av draken, här känns lite same som alla mina andra videos. Så vi kan göra något annat idag. Som jag vill inte hitta en diamant för att grottorna är så mörka och jag är rädd för dem. Så vi gör så här, vi ska komma in i Nether med en diamond pickaxe. Vilket är bara bygga en portal som jag alltid brukar göra med så här lava hinkar och allting. Det är för enkelt. Jag måste faktiskt göra det med en diamond pickaxe. Men är det här en iglo? Oh. Och det är någon hemlig källare. Kolla på dem nu. Alltså hej på dig. Aha, nej du. Skaka på huvudet. Du då? Bara okej, okay, visst, sure. Kol är bra. Om inte riktigt annat bra här i. Och typ den här sängen här. Oh, den här kommer vi behöva. Jag hade velat också ta den här ugnen på köpet. Varför inte? Alltså det är ju fina isberg. Men jag vill ha lite mer snyggare biom än en taiga. Oh, lite kor. Vi kommer mina här och sen går vi döda korna. Vi kommer behöva mycket facklor. Men vi kan också bara hålla i facklor så blir det ljust här liksom. Blip, blip, blip. Lite mer kol. Wait. Åh, det är koppar. Jag blev lurad. Nej. Buhu. Jag har inga sticks för att göra en ny pickaxe. Och vi hittar inget järn. Oh my god. Det, hold on. Vi bara grävs rakt in i en spanare. Jag skulle bara gå åt sidan lite för att hugga järn. Wait. Nu ska jag gå på äventyr. Vänta, ser den. Yes, okej, okay, den är borta. Oh my god, det är typ läskigt, det är så mörkt. Wait, en minecart chest. Jag måste kolla runt varje hörna. Det är jätteläskigt här nu. Oh, järn pickaxe. Och min mat, okej. Okay. Varför är det så läskigt här? En till. En järn. Det är järn i taket. Aj, det är koppar hela tiden. Oh, jag ser ju ingenting. Jag vet inte heller om ni ser något. Wait, en enderman framme. Du, jag såg inte den där alls. Jag såg den bara på partiklar. Jaha, okej, okay, hejdå på dig. Oh, järn. Oh, stort rum med järn. Dock finns det några mobs här. Verkar safe. Nu måste jag hitta vägen tillbaka riktigt. Men vi löser det på vägen. Fattar du? För vi vet inte vägen, så vi löser det på. Mycket järn här och. Vi smälter allt direkt här. Alltså, viben av att spela med sån här liksom shaders, resource pack är sjukt nice, men läskigt samtidigt. Diamanter! Vi skulle inte ha diamant. Vi kommer till Nether. Men diamant pickaxe. Vi behöver tre diamanter då. Och vi har bara sådär två. Oh my god. Jag vet inte om ni kan se grottan här. Men det är en stor grotta här. Jag vill verkligen ha iron armor nu. För att jag är rädd över mobs. Det är ingen gravel i närheten, va? Oh my god. God vad ni springer mot mig. Vem är du? Det där är mycket mer läskigare. Oh my god. Nej. Att bara animationen ändras så där gör det så mycket läskigare. Nej, men du. Helt panik. Och så fortsätter det komma fler. Jag är så lätt skrämd. Nej. Det kan ju bara springa rakt i mitt ansikte. Nej, jag kollar inte ens på den i ögat. Men det kommer ju rakt framför mig. Hittar fan tillbaka ut härifrån. Oh, så fint där på ytan. Det finns massor av mobs och creepers som springer som en maniac mot den. Men jag har inte en stil. Och jag behöver lite järn. Eller, jag har en järn. Men jag behöver inte lapis. Vad säger jag? Behöver gravel. Jag vet inte. Alltså, min hjärna kan inte tänka efter att jag blir skrämd. Dags att åka lite båt, neom. Åh, rakt igenom här, neom. Jag är så fastnöjd i det där lilla hålet. Åh, oh, det är ett ocean monument där. Det där är ett ocean monument. Jag vill gärna inte få grej framför mina ögon. Åh, är det en by jag ser? Hej, är någon hemma? Nej, är någon hemma? Åh, du var hemma. De sover. Jag snor säng. Tack. Trevligt det vi har det här. Har vi ni något vettigt här? Och vad snyggt att det började så växa.
Oh my god, den här vin. God, vina med växter från den här snögrejen till jättefina ängel liksom. Oh my god, vad det var fint. Mm, jag kan döda en golem. Jag tror inte jag behöver det dock. Vilken fin äng det här nere. Men jag passar på att chilla ner hit. Och jag vet inte, kanske skaffa lite middag eller två. Nu snackar vi här alltså. Det som är så jobbigt är att jag behöver hitta tre diamanter för att bygga portalen. Jag måste ner och mina. En liten shipwreck. Typ en bird treasure eller något. Det är sant, jag hade kunnat gå ut i havs där det är mycket lugnare. Och så fint. Det är lite weird ut ändå att det är så här så blått liksom. Och så tomt och platt. Men ja, det såg det ut i trailern. Åh, är det Mushroom Island jag ser? Det är inte varje dag man ser Mushroom Island. Det här momentet här, det är ändå en vibe. Alltså, allt här ser så snyggt ut. Jag fattar inte vad det är. Det känns så konstigt att spela in också liksom. Jag kan bara kolla på vad jag vill. Bara klicka F1, dra in min zoom lite. Och det kan vara en screenshot av typ officiella Minecraft X-kontot liksom. Eller wait, den här grottan går ner ganska djupt. Och mobs ska inte spana under vatten. Så det blir vi bara dyker här nere där det är jättemörkt. Jag ser ingenting. Det är inga mobs här så det är safe. Så, dock vet inte hur jag ska se diamanterna för det kommer vara så mörkt. Alltså det går inte att se någonting. Jag vet inte hur jag tänkte här. Okej, jag har en fackla här nere. Wait, är det där lyser bara diamanter? Nej, det kan inte bara lyser bara vara diamanter rakt här. Jo, det där är hembej, det där är diamanter. Och det är inte lite diamanter. Va? Sure. Har vi plötsligt 7 diamanter? Det är mer än vad jag tänkte. En liten pickaxe på det. Och vi har till och med 4 diamanter över. Ja, men det kan ju göra lite diamond boots. Varför inte? Alltså, ja, why not? Okej, då behöver vi hitta lite lava och land först och främst. Oh, land i sikte. Oj, det är ett shipwreck precis här vid land. Jag såg knappt ens. Coolt. Oh, armor trims till och med. Oh, en bird treasure, snälla var nära. Det är precis bredvid. Vi kan gå in i nether och ha armor trim på oss. Jag tänker vi gör det typ. Ännu, 4 armor trims. Hade haft en hjälm så hade vi kunnat däcka ut hela armorn. Jag vill se, vi ska hit någonstans. Alltså, vi var ju på kartan typ, så det är typ rakt här någonstans vid vattnet. Typ här någonstans. Rakt här har vi en kista. Nice, vi kan ju hjälma allting också. Okej, det här gillar jag. Oh, fina, fina morgonen. Okej, wait, vi måste göra en hjälm här först och främst. Vi har en sick drip. Och sen en smithing table. Så tar vi hela vår armor och gör lite trims på den här. Vi kan ha lite emerald. Vi kan ha lite guld. I guess, arm, sånt igen. Oj, jag råkade göra dem där ändå. Okej, whoops. Då har vi ännu mer sick drip. Alltså det här är inte dumt. Då fortsätter vårt äventyr på den här lavan bara. Blub, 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 blub. Hur svårt kan det vara att bara hitta en liten lavapool? Jag gör ju nästan varenda video. Och precis när jag säger det så hittar vi en lavapool. Nej. Men vi ska inte bara liksom bygga portal. Så vi bara täcker över allting med vatten nu. Och så hugger vi 10 obsidian här. Har vi 10 obsidian? Är det nog? Jag tror det. Vi bygger lite fin portal här. Vi ska bang bang. Gör lite snygg kan vi göra den. Oj. Hej på dig. Jag har väl du in i nedre. Ja men hej då. Hej då. Varför? Du ska bara chilla där. Jaha. Jag drar till nedre i alla fall. Lama och trader. Det var säkert inget bra trade ändå. Ho. Oh my god, ursäkta mig, hur springer ni? Wow. Alltså det är så fina biomer. Wow. Och tack så hemskt mycket, kolla. Det var lite udda för jag hade inte riktigt något mål än att gå in i nedre med det riktiga diamantsättet. Men det var så fint terräng och allt ser så snyggt ut. Tack till alla members, hej då. Allt är bara en screenshot ifall man tror nog.